Welcome to Coventry Cove. Get ready. 3, 2, 1, go! Direction! Welcome to Coventry Cove. Get ready. 3, 2, 1, go! Record! Welcome to Coventry Cove. Inga och be om ursäkt för det gjorde, eller? Ja, jag vill be om ursäkt för jag ryckte hatten av kärringjäveln. Hörru du, vad heter du och var bor du? För att vi borde skicka blomma till att du ber om ursäkt. Åh fan, kan du skicka en påse godis istället? Jag tycker inte om blommor. Men hörru du, var bor du någonstans och heter du? Och så ska vi ordna det så här. Okej. Okay.